ska vara huruvida vi ska satsa på enklare jobb och lägre löner eller inte. Ska vi ha enklare jobb med lägre löner? Jag har svårt att tänka mig något enklare jobb än ditt, Anders. Jag är inte kritisk på något. Nej, på nej. Något sätt. Du sitter på arslet och läser innantill i en prompter. Vad är nästa steg? Att någon ska läsa åt dig. Ja. Ja. Du ska inte ha lön, Anders. Du ska ha bidrag. Ja, bidrag. Ja, det är väl det vi tycker. Vad skulle du vilja kalla det bidraget för? Men det är väl inget fel, det är väl inget fel med enklare jobb. Så vi ska ha enkla jobb så som tandläkare och så. Det är det enklaste jobbet. Man glider in på morgonen där, tar någon på pattarna och sen går man hem. Det är klart man ska ha sådana enkla jobb. Alltså, herregud, tandläkaren tar väl inte det på pattarna? Vad går du till för tandläkare? Anders har blivit lurad! Nej, jag sitter bara öppen mun och hoppas, men ingenting händer. Jag kan säga, jag hade ett jobb en gång som var så enkelt så en apa hade faktiskt kunnat göra det bättre. Okay. Jag var schimpans på Eskilstuna Zoo. Ja. Nej, men jag var duktig på att äta fallfrukt och sådär och hoppa runt och stoja. Men sen ville de att jag skulle para mig i fångenskap och då fick jag sparken. Och det var ingen fel på honan, hon var förstående och ganska söt och sådär. Ja. Men det var jävligt svårt att få upp den när det står en förskoleklass från Västerås och titta på det, skulle säga. Ja, det gäller att fokusera. Ja. Vad säger du så? Jag säger att det är ett gott tecken att Måns inte får stånd när det står en förskoleklass från Västerås och titta på. Varför nästan ser det som positivt jobb med det? Tack så mycket. Det är lite nya tider nu. Vi måste anpassa budskapet till ungdomarna. Vi kan inte komma med den här gamla borgerliga slogan klipp dig och skaffa ett jobb. Utan Nej. Vi måste anpassa den till en ny tid. Mm, mm. Klipp dig, persa dig, skaffa en halstatuering och starta en podd. Ja, just det. Då lyssnar kidsen. Vad säger du alltså? Jag tycker det är väl bra om folk kan liksom, utbilda sig istället. Mm. Alltså, titta på Måns. Enda programmet han har kommit in på efter grundskolan, det är Ring P1. Mm. Nej, men absolut, vissa har enkla jobb. Jag menar, som Sorans jobb, det är ju att vara kurd. Det är hans jobb. De säger, är det hans jobb? Stå här, vi tar ett bokomslag, så det är någon kurdbok. Åk till... Nu har vi tv-serie, åk till Kurdien. Ja, då står han där. Kurdien? Ja, då är det någon tv-serie. Nej, men det, på riktigt. Ni vet inte om det. Nästa vecka är Soran tagit över lite hela TV4-tablån. Det börjar på fredag kväll. Då är det dansprogrammet Let's Kurd. Sen är det för barnen. Då är det kurderna på fortet. De springer runt och letar kebabber där i cellerna. Och sen har vi den här... bondesåpan, kurd söker fru. Fruar, ja. Ja. Låter lite fördomsfullt alltså. Ja. Så, vad säger du? Ja, men... Det låter som ett kanonprogram. Vi går vidare.